Hej och välkomna till Snack med Linnea. Idag är jag tillbaka i Torsten Anderssons kök. Jag kom precis hit och allting var nedsläckt. Torsten, varför har du släckt alla lampor för? Ja, jag skulle gå in och titta till min underlat i skafferiet och så när jag kom in så ligger den bara där. Den hade tydligen ätit någon sockerbit, så den hade fått någon form av sockerrock. Sen skulle jag ta ut den och då fick jag tag i det här strömbrytaren, så att det är lite mörkt i min lägenhet just nu. Det är mysigt, så jag gick och handlade den här ljusstaken. Får se något.